Tjena! Heja! Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det, men här är min födnummer. Men här vet jag, just det. Gör min egen YouTube-vlogg, kanal, Kroki och Sofia. Just det, nu... just nu blir det vardag här nu. Vardag video idag. Just det. Men jag vill bara säga om den här vloggen. Nu ska jag fixa en vlogg nu. Ja. Vlogg. Den här vloggen handlar om igår. Just det. Men igår blev det onsdags. Det var det den 13. Just det. Den 10.00. Just det. Jag var hemma där. Jag var hemma då, just det. Det chillade jag misskväll, så. Det är ganska lugnt, det också. Yes. Men, här bara kan säga det om idag. Just det. Men inget mer. Nu har jag... just det. Ni kan så snäll prenumerera med min kanal. Just det. Läka, skicka alla länkar i studion till mig. Just det. Ja. Skriva och kommentera om här videon. Just det. Min egen vlogg här nu. Just det. Det är jättebra. Det sista kommenteraren. Vill jag jättegärna skriva jag vill vidare med här livet och nytt kärlek också vidare. Just det. Nu har jag lovat min tjej Karin Alinder. Hon vill ringdagen. Hon får det med mig. Just det, ja. SMS-dagen och ikväll och gruppchat 1 också. Ja, det är bara så. Men inget mer. Nej. Ni får inte också ringdagen och ikväll och... Och ett till grupper är ingenting mer. Nej, det är ingenting. Nej. Men ingenting ska ni göra. Nej. Ni ska hålla ensam. Ska ni göra. Ja. Just det. Och ett till grupp. Bara för er singel för er bara bara för er singel ska ha se ut. Ja, bara så, men inget mer. Slut snackat på det. Så är det så nu. Tyvärr så jag, på jag som har bestämt om det. Just det. I år är det bästa är bra i år nu. Ja, det är Timmy pojkvän, Karin Alinder, flickvän, ha kul i år, just det. Ni ska inte göra det heller också. Nej. Det är bara jag som har bestämt det bra kul i år.
Just det. Med min sedua. Så det är jättebra. Precis som Nils-Erik Forsberg också. Just det. Jag hade så kul vardag video med er allihopa. Just det. Och ett till. Sök på mig Timmys videokanal Kroke och Sofia. Just det. Tumme upp och flera tumme upp och flera prenumeranter. Det är också länk till prenumerantationer, vänner, alla Djurgårdens röda laget. Hela bästa mest jag gillar. Just det. Men inte om andra lag. Nej tack. Aldrig någonsin få det. Nej. Vet du vad? Ciao. Puss. Jag älskar er. Europa. Nya vänner och kanalen. Och älskar dig våra min älskling Karin Alinder. Just det. Puss.